All on fire, Mike. Hejsan svejsan, välkommen till Fire Mike testar. Jag tänkte testa en sån här cola från Spikarö. Spikarö, jag vet inte hur det ska uttalas. Men det är en mandel havssalt cola är det i alla fall. Inköp på lågprislådan i Boarp, om ni vill köpa den där. Får vi se. Jag bara hittar en bra ingång i den. Sen om den är bra, det är skitsamma, bara kommer in. Då ska jag se. Mandel havssalt. Det är intressant att se. Okej. Jag känner inte mycket mandel och inte mycket havssalt. Jag känner en jävla massa gräddkola. Det blir avdrag där på den. Och ja, är ni nötallergiker också? Testa inte, det är nötter i alla fall. Men nej, den får bara 7 av 10. Tack för den smakade varken havssalt eller mandel. Så, 7 av 10. Tjingeling!